Palm till Rigogiani, så i nästa läge så är det lagkapten Carl Johan Alroth som ger. Viktor Palm med boll. Rakt i täck så att den flyger över sargen istället. Gustav Sandberg på det där sättet presenterar sig också. Magnusson. Och så spelar man den rakt i gapet på Rigogiani. Och Oskar Jante i nästa läge får tag på den. Gustav Sandberg. Palm. Mot Kohonen, löser det där, bra. Fast den hos Kohonen och i nästa läge så kan Arvid Esser reducera. Se vad Nykvarn kan hitta på i det här läget. Gerts kommer ur den där situationen ganska enkelt och Gustav Sandberg är lite nonchalant. Försöker spela bakom ryggen. Magnusson hittar Esse som hittar Kohonen och då har vi också fyra situationen. Lite för snabb för sitt eget bästa. Så fastnar den där hos Kevin Rigogianis. Olström lägger in en liten backhand och kan utöka sitt. Magnusson. Esse. Kohonen är med, vill ha boll, men istället så gör man det själv genom han. Sätter vi igång där igen. Lång boll ner till Oskar Jante Olström igen. Provar skott och den går också in. Där. Magnusson löser den där situationen galant. Får med sig boll. Hittar ner till Nydenfelt. Nydenfelt åker ifrån sargen, över banan och tillbaka den till Kohonen. Bra skott. Magnusson får inte tag på den, istället kommer Hampus Arén i full fart och hittar in till Oskar Jante. Yes. Hittar Carl-Johan Alroth, vidare till Viktor Palm. Rigogiannis igen, tillbaka till Viktor Palm. Och så hittar man också in till Carl Johan. Tappar den bollen. Hamnar istället i ägorna hos David Johannesson. Magnusson nu. Magnusson provar skott också, lagkaptenen i Rig. Farligt, farligt. Umeå håller på att reducera till 9-5. Precis efter tekning. Lite nonchalant in i kvarnförsvaret, istället gör man så där genom Han landar till slut hos Lindgren in i kvarn. Magnusson är där och försöker rädda upp situationen. Istället Olström till Jante Olström igen och Nykvarn har i sin första tremåls jobb där ute på banan. Åkesson får med sig den där. Har Nyberg Mendoza med sig också. Inte riktigt få någon vidare svung i den där skottet. Och så hittar man till Oj, oj, oj. Ja, det var fint av Kohonen. Ganska farligt läge blev det ändå. Arvidsson provar skott och där sitter Nykvarns 12:e mål. Där Olström. Oskar Jante i nästa läge bättrar på de där siffrorna.